sensationalism. They've got you running in circles, 9 to 5, and 5 to 9, you're mine. Jag har fått blad på den här sidan. Jag tycker det är riktigt skön klubba. Får ut maximal kraft. Riktigt skön jämfört med den förra. Alltså en rejäl utveckling. Fan känsla med pucken, bra flexpunkt, bra skott, bra handelsskott, bra skjuta. Det är väl allmänt skön klubba.